Hunter woman, la la la. Nej, nu skiter vi det här. Åker lite skidor istället. Sticka till Österrike imorgon, eller? Ja, det tycker jag. Ses där. Som huden träffar nollen.
klippa, då kan jag ha lite mer fart. Det var brutala. Är det sveptime, ladies? Ja, nej! Nej! Är de systrar? Så ni? Look at it! Vad sa du lite? Men har vi levt? Vem vinner? Ja! Rom? Strårom? Kaffebönor? Kaffebönor? Socker? Det var inte gott, men det var fullt, det var. Det här var inte gott, ska jag säga. City breaking and everybody shaking and staying alive.
vinna nu? Ja. Ja, de vill ju. Och ni var snabba! Vi var sjukt långsamma! Anna-Marie! Oj! Så. Åh, det är väl släggmister om den. Det är läskigt alltså. Det är släggmister här på skärmen. Hur känns det då? Inte bra. Ja, jag åkte ut i skogen. Precis där uppe innan rakan här. Ja. Oho! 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 Neunzig Johansson Ann-Marie. Ja, ah, no. Ja, ja, då. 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 Här, akta. Det är en kant här. Där är en kant. Det är en kant här. Filip, rosa. Bra. Rosa, rosa. Kant, kant, kant. Mama, I'm coming home. I could be right, I could be wrong. It hurts so bad, it's been so long. Mama, I'm coming home. Yeah. Selfish, yeah, no. Yeah, we're nice. Both alone. Right before, yeah. Yeah.
Ja, fint. Ja, jajamän. Härligt. Ja. Oj. Det är tjockt. I love this shit, man. Kom igen där. Ja då. Jo då. Fantastic. Oh. Oh shit. Nu ser jag droppa pussen på. Aj, aj, aj. Fångar du? Jep. Kasta till. Fylla bandet går upp i loften. Vi ska få se den vandrande bålen. Åh, nu kommer den. Den. Ah! Det är nog att det är ont i knäna.
Ha, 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 ha.